Markus! Det er Markus' telefon. Går med telefonen, Markus? Så her ser en iPhone-kamera ut, så de vil. Mine bilder ikke er dårlige. Wow, da spricker framsiden också. Är det nytt eller? Ja, allt är sönder. Ljudet funkar inte. Man kan inte bestämma ljudet. Vibrationen. Den har stått på 96% av den står här. 96 har stått, jag vet inte hur länge. Den här händer ingenting med. Ska vi inte när batteriet tar slut? Jaha, det bara tar slut. Så går det när man tränar med en iPhone. Och då tar du ringen och lagt in ditt foto. Ja. Jag uppdaterar om att jag har lagt ut. Yeah. Ja, Marcus. Det var länge sedan. Tiden går fort. Tiden går jävligt fort. Vi ska åka ut till Dubai. Kolla vad brun. Brun och så glad. Ja, nu har man fått sol. Då kan man klara sig i normal. D-vitaminen är påfyllda. Herre. Ja, det var jävligt kul. Dubai var grymt. Tränade, jag såg den och badade med delfin. Ja. Får så jävla mycket kommentarer om, det är synd om delfinerna. Instängda. Nej, vet du vilka det är synd om? Det är barn som inte har mat i Syrien. De som dör i Syrien. Det är de som är synd om. Delfiner, vad synd om delfiner. De får mat, de får mat och tycker de, det är kul. De tar hand om dem. Vi gick igenom jättemycket liksom, hur de tar hand om dem och sådär också. De är helt trivaste. Jag skulle bo där. Jag får massa värsta mat. Lyxstället. Alltså det är ingen liten pool de bor i. Alltså, de har ett helt jävla område. Dolphin Bay heter det. Vad tråkigt. För mycket mat de blir. Leka, de blir tränade. Vad synd. Ja, det finns ju så mycket mer annat. Sen finns det såklart sådana som typ Thailand. Om de skulle vara där, då, det är kanske inte lika bra. Nej, det är inte bra. Gick på, var du nere runt med? Det var ju Hasse. Vi gick på djurparken i Thailand. Det var det värsta jag sett. Tortyr. Ja, tortyrkammare. Fan vad jag tyckte synd om djuren. De bodde verkligen i så här. Alltså, de fick inte ens plats. De kunde knappt snurra runt i sina burar. Det är inte schysst. Men jag tycker fortfarande mer synd om barn och sånt som dör av svält. Ja. Sluta skriva dumma inlägg, jävla pundare. Tänk efter innan ni skriver. Om att det är synd om delfiner. När ni inte vet ett skit om hur du mår. Nej. Du vet inte hur du mår. Ska vi gå vidare med livet? Vi kan gå vidare. Jag är bara irriterad på folk här. Ja, men det... Och en annan grej. Det är så jävla skönt. Folk röker inte i Dubai. De röker shisha. Vatten. Det är bra. Och då gör de så här instängt. Och de har fan respekt för andra. De gör inte så här konstiga grejer som fan. Här i Sverige, så fort man kommer hem så står de och röker bredvid. De har smälla genom en fet jävla örfil. Alla som röker. Jag är så trött på idioter. Som inte har respekt. Ouppfostrade. Det var ju samma i USA. Det var ingen som rökte i USA, eller? Nej, det var ju väl också samma sak. De har ju respekt för andra. Ja, några kanske har fått lite hurringar av folk när de hade rökt. Jag vet inte. Men kanske jag hade fattat till slut. Det funkar inte. Nu är vi tillbaka här. Det var också. Fan, vi har inte gjort någon videoblogg för länge. Men det var det sist vi gjorde videoblogg. USA. Ja, USA. Wow. Det är flera månader sedan. Det är inte bra, Marcus. Det är ditt fel. Varför då? Jag vet inte. För att jag alltid tränar CrossFit. Nej, men det är ditt fel. Du restar ju bort. Du var ju borta fan i en månad. Nej. Det var du visst. Några veckor kanske. Du var borta i en månad. Det var ju västkusten och grejer. Och så Grekland. Det var trevligt. Det var fan ditt fel. Okay. Och Marcus för att vi inte har gjort videoblogg. Vi kom ur rutinerna. Ja, jävlar. Men idag jävlar, idag kör du bröst. Ja, det där. Jag vet inte, det är så fet. Jag vet. Jag var magsjuk en dag. Där? Ja, jag käkade någon burgare. Det var ingen bra. Man ska inte äta burgare. Nej. Första gången jag äter burgare på typ ett halvår. Och så blir jag magsjuk. Ja, det är nej. Jag var på Göteborg i helgen. Och då käkar man ju lite hula badula. Alltså magen och alltså, den är ju helt körd. Nej, men efter att jag spydde ut skiten så var jag tvungen att käka. Jag var åsatt för att gå upp i vikt. Ja. Vad var det där Alexandra lagt upp? Hon hade så här typ vattenflaska med så här
Maltesers en... Ja, vad var det där? Det är alltså... En chokladdryck? Dricker, alltså av så här bounty-dryck. Maltesers, det fanns Snickers, det fanns Mars. Allting är dryck. Och det var så här, typ som O'boy, fast... Ja, fast i den smaken. Ja. Ja, jag vet. Alltså jag gillar inte det. Vet du varför? För när jag dricker och känner den smaken, då blir jag tugga. Ja, ja. För mig var det fel. Ja. Det var fel i min del. Jag blir tugga liksom på drickan, men det gick inte. Så jag gillar verkligen det. Du köper en sån bounty-drycka och en bounty och sen ja, gör om vartannat. Ja. Ja. Där har vi den. Perfect mix. Heta dricka. Perfect mix. Nu får vi nog värma upp då. Min rygg är ju knäpp så vi måste värma upp länge. Är bröstet då? Bröst. Triceps. Jättebröst och lite triceps. Kör. Hur fan, Marcus? Va? Lite mer jag sa också. Känner du ur form? Jag tror det. Marcus är ur form. Ja, ur. Och han ska tävla om 3 månader. Slut som Marcus. Tävling om 3 månader och ur form. Va, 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 bra. Känner du av mer? 20? Nej, jag är 30. Jag fixar. Håll koll på kameran bara. Håll koll på kameran och micken. Ja, tränar du bara CrossFit i Dubai? Jag kör tre stycken pass när jag behöver. Ja, ja. Men jag har varit sjuk de första dagarna. Då tränar jag. Jag blev sjuk dagen innan vi skulle åka. Det går. Ja, just det. Det var det. Victoria och Filip. Du tränar lite för hårt kanske. Kanske inte ska träna så mycket. Nej, men det var konstigt. Jag käkade dåligt en dag. Ja, bra. Oj. Så där shit. Jag visste inte om att vi kör 3 då. Var det 4? Va? Hur går det med räkna? Räkna det kanske med första. Jag tror faktiskt du gjorde det. Fan. Aldrig räkna första. Nej. Det brukar jag inte göra. Nej, du om inte... Ja. Jävla skit. Jävla skit. Fan vet aldrig hur det här går. Får vi se hur det här går. Om ni ser kameran flyga iväg då det är för att Marcus behöver hjälp. This week ah! Ja. Ja! Vad fan gör du? Det var ju uppe. Du behövde bara sträcka ut skiten. Aha. Fan, jävla ryggen alltså. Fuckar upp allt. Det är helt förstörda. Vi är gamla. Det kommer bara bli värre. Nej. Jo. Det blir bättre. Ja. Vi är som... Okej, okay. Nu är det 5 stycken då. Ja, det är
en stund här. Ja. Det som Robban när det står. Ah, det knappar inte. Fyra. Upp är det då. Oj, vad fan hände? Fan, du leker med mig. Brytningen. Men det är, du ligger in. Har inte överallt. Ja, men det är precis. Du ligger med bröstet, sen så typ kopplar du in. Ja, och så bara boom. Nej, men du ändrar typ skulderblad nu. Du pressar och sen lyfter du upp. Ja, jag vrider. Ja, och sen pressar upp. Det är såhär, tricks from the champ. Dagens tricks from the champ. Tricks from the champ. Tricks from Robban. Bra, Rob. Ja, nu avbryter. Så här får jag gå. Då har vi en torso. Torso, du borde hitta... Det är torro, borde hitta torso. Vilken jävla torso. Ja. Pektek. Åker vi. Ännu mer pump. Jag tror jag måste köra crossfit då. Oj. Jag tänkte att jag ska köra andra passet. Vi fyra. Det är lite jalla nu. Okej, jag ställer in mig. Bra. Akta nu. Ja, kör. Men jag kommer att slå till. Kör. Vilken jobbig jävel. Riktigt jobbig jävel. Det är så här som någon kommenterar. Jag kan inte förstå hur Marcus kan utvecklas när du håller på så här hela tiden. Det är lite så, hur fan kan jag träna? Snyggt. Vad lätt. Jag stänger av, hej då. Ja, nu är vi klara med kärningen. Du diggar och kollar på när Marcus kör marklyft. Ja, det var länge sedan. Gamla goda tiden. Kolla. Och så sticker rumpan, och så sticker ryggen, och så sticker höften, och så är vi klara. Hej då! Kul för dig! Ja, hur mycket tog du? 140? Cool kille. Lika cool som mina skor. Skorköret är ganska cool. Alltså... Fan, Marcus. Vilka skit. Vilka jävla skitskor. Är det tål? Jag har köpt nya. Reebok. Jag tänkte faktiskt på det. Det är samma skosnitt. Men vet du vad? Nej, jag tänkte faktiskt inte på det. Jag tänkte på det när jag kom hem och såg de här. Tänkte jag, fan, varför köpte jag inte skor till dig?
Men du har ju ett par nya skor. Ja, massa nya skor. Ja, varför använd dem? De är så här sköna. Jag kommer kasta dem nu. Jag ska se dem där nere så kommer du bara inte se dem mer. Vi kan gå till Adidas budostore nu då. Budostore? Concept store. Det finns ju jävla mycket stores. Budostore. Men budostore, jag måste gå dit och köpa nya lyftaskor. Nya Ferrari. Va? De kan köpa dina gamla. Det håller de. Vart då? På sidan. Skiter det? Hål längre på den. Alltså de är jävligt sköna. Men det är lite hål i dem. De börjar spricka liksom på sidan för jag har kört lite crossfit i dem. Det är inte bra. Sparka fotboll? Nej, crossfit. Crossfit. Ja, men... Ja, nu vilar vi. Vi ska ta och käka snart. Äta... Jag är helt sänkt nu. Fan hände? Men visa lite då ska äta. Alla som bryr sig ute. Ingen bryr sig. En bra blandning. Lax, potatis... Morötter? Ja, det ska vara broccoli jag här också. Ja, vad mycket broccoli! Herregud! Jag har ju vokrönsaker här. Blomkål heter det. Ja, där. Ja. Och så kyckling. När fan ska du börja din diet, Marcus? Du behöver fan börja snart. Va? 2 veckor? Vi ska åka till Filip. Ja, nästa helg. Ja, och efter det börjar jag Filip delen. Du då? Du är ju vätskefylld som en vattenballong. Svamp. Ja, Karl Johan. Jag ska kalla för Karl Johan tills du börjar gå ner ut. Shit vad luktar svett. Nej, jag ska faktiskt... Ska du faktiskt? Ska faktiskt gå på diet. Jag går faktiskt på diet. Du börjar idag? Så jävla skönt. Och jag är så jävla mätt. Det är skönt att sätta lite. Det är så jävla mycket mat. Ja. Ja, typ alla kunder som han ger sig kostschema. Jag bara, jag orkar inte äta allt. Du ska äta allt. Håll käften. Allt och mer. Nej. Jo, nej. Du ska äta allt. Du var nöjd att du får äta så mycket. Ja. Precis. Tänk på delfina i Dubai. De får inte äta något. Så det är mycket mat de får. Ja, så klart för fan. 6 kilo fisk äter de om dagen. 6 kilo. Alltså, det är ganska bra mat. Och de är lite större än oss. Ja. Ganska... Såhär, boxera om dig och såhär grejer. Va? Boxera om dig, delfinen. Boxera? Ja, men du vet såhär... De är i vatten. Ja, men... ja, men du vet såhär, du ligger ner och så typ har nosen på din fot och så får du åka. Ja, jag menar, om de pressar... Nej, ja. Jag fick simma på deras mage. Så att de vänder sig... De kom underifrån. Jaha. Och sen simmar de upp och ner. Och så fick man ta tag i fenorna så här. Och sen simmar det så här. Så fick man simma med. Det var jävligt roligt. Alltså, ganska snälla de är som låter dig få åka med. Hade jag varit en sån, jag hade ju... Nej, de sa ju det innan. De bara... Alltså, vill inte delfinen göra det någonting, då säger den till. Mm. Alltså, de bestämmer ju själva. Ja. Vill de inte så göra så och känner sig så obekväma, då säger tränaren att ja, men nu blir det inget. Ja. Och då får man inte åka med. Så det är allt har med hur man beter sig framför den delfin och ifall den känner sig osäker då vill den inte. Ja. Då får man inte åka. Men då var de jävligt tränade de här. De är jävligt snälla och de fick alltid liksom fick mat varje gång liksom de gjorde någonting. Mm. Duktiga. Så förklarar de hur de lär dem liksom och hur de att de tränar ju dem 10 timmar om dagen. Alltså de får en personlig kontakt med varje delfin. Så en person har en kontakt med en delfin. Så att det är så att de har så här 10 timmar med de delfinerna. Tränarna om dagen. Och typ så här lär sig varandra, lär känna dem liksom. Det är jävligt coolt faktiskt. Man kan säga att de har det bättre än vad pensionärerna i Sverige har. De sitter på avgångshem. För 6 kilo mat om dagen. Shit, det är bra. 4. Vad är det för fisk då? Var det en god fisk? Va? Vad är det för fisk de fick då? Jag vet inte. Jag frågar dem. Det är en typ av fisk. Kanske sushi från sushi... Ja, sushi-huset. Mm. Sashimi. Vill du också vara med? Nej. Du kan få vara med. Jag har makten. Du kan få vara med. I get the power. Han ser dina skor, Marcus. Ja. Kolla på när de körde discoträningen nu. Vart då? De
de kör i disco till exempel. Ja, jag tror de är i Dubai att personerna kör i disco. Nej. Hur tränar de i Dubai då? Inte bra. Han har bra kunskaper. Han var några duktiga, men de var inte araber. Men är de små där nere? Alltså såhär, korta och väger typ 60-70 kilo. Ja. Men oftast ohälsosamma. Ja. Pommes frites och sånt. Ja, vi gick förbi en restaurang där alla satt och käkade pommes frites. Mm. Bara pommes frites. Mm. Kolhydratsfabrik. Sweet potato fries käkade du. Det jag gjorde det. Men det är inte samma sak. Nej. Men jag gjorde egna. Nej. Men vi är stor ska vi som Robban. Jag har gått ner. Fast du ser hårdare. Ja. Jag har gått ner. Jag sa 9 pannor. Det är ett år kvar. Om ett år. Jag kan köra bröst. Benet är en brist. Ja, just det. Jag tror att berätta om alla skavanker och problem i livet. Passa på. Ventilera. Det är rätt. Vad ska vi äta nu då? Ja, det är dags. Ja, det får inte bli katabola. Nej. Det är inte bra. I live for the gym time. Slut? Ganska bra tryck. Jaha. Efter att inte ha kört. Utan att ha det och varje på jävligt länge. Sen börjar vi i mittelsprogrammet. Jag har inte orkat köra. Ja, nu vill jag se. Jag ser på tryck. Bra tryck. Kommer jag inte att vara det på ett halvår till. Jag ska köra magen. Jag vill inte ens visa magen. Nej, vänta en vecka. Dubai. Det blöta från Dubai får lägga sig först. Ja. Vad mycket saltvatten, du vet det. Binder väska. Saltvatten binder väska. Nej, jag vill se när du kör. Ser du? Panga på. Kör ut andra hållet. Animus. Rakt in i pungen, säger man. Rakt in i pungen. Ganska jobbigt att säga rakt in i pungen. Då måste du söka vård. Ja, man ser rakt in i pungen. Juck. Nu ser man rakt in. Åh, jävlar vad du juckar. Det här var juck som aldrig förr. Shit, vad tog det. Det är Mimmi som har hjälpt dig. Har hjälpt dig med jucken. Bra jobbat. Bra jobbat, Mimmi. Bra jobbat.